De allra flesta inser att Jesus, om han nu har funnits, inte var född av en jungfru. Vi skulle kunna diskutera något annat religiöst anspråk, men tillåt mig ta jungfrufödelsen som ett exempel. Märkligt nog är det troende som betraktar det här som ett argument för att man inte ska kritisera påståendet i fråga. Alla som inte är idioter vet ju att det här är inte på riktigt. Alltså, i mina öron låter det här lite grann som en självgod ateist som begår personliga påhopp. Resonemang av den här typen används av allt från nättroll på sociala medier till liberalteologiska präster. Ett påstående kan ha ett syfte, så frågan är vad påståendet gör med oss. Det överhängande hotet om helvete ska få oss att vara snälla. Vi kommer självklart inte överleva vår död eller komma till varken något himmel eller något helvete. Men att leva under hot antas felaktigt påverka vårt beteende i positiv riktning. Påståendet att Jesus är född av en jungfru används för att skapa legitimitet kring personkulten som kretsar kring honom och används även som ett slags bondfångeri. Såklart att han är Guds son, han är ju född av en jungfru. Men att ett falskt påstående används för att manipulera oss är ett dåligt skäl att använda när man vill kritisera skepticism. Rätten eller skyldigheten att kritisera religion finns här ändå. Men visst, de flesta förstår naturligtvis att religiösa anspråk tenderar att vara falska anspråk.